som är I Antarctic Endurance består av många olika unit operations. Och det är väldigt komplext för oss att skulle hantera många olika leverantörer och sørge för att alla dessa systemen snakker sammen. Därför är det väldigt effektivt för oss att kunna jobba med en partner som är Optimar, som sørger för att alla de andra underleverantörerna levererar en totallösning som hänger samman. Med Cemre I Tyrkia och färdigställt I december 2020. Den är utstyrt med en fabrik tillpassad för reke och kvitfisk som är levererad av Optimar. Produktionsmässigt så går vi upprätthålla 80 ton I dygnet I flera dagar på grund av alla automatiseringar. Lösningar som är I fabriken, som reducerar tunga luft och som reducerar vanskliga arbetssituationer till ett minimum som gör det att arbetarna kan jobba kvar dag utan att bli speciellt utsatta.
vi og kundene vil oppnå å finne den optimale måten å slakte fisken. Optimal fiskevelferd og kvalitet det vi streber etter hver dag. Fra Optimar, så har vi kommet fram til en løsning på fabrikk som vi veldig fornøyd med. Der det tek minimalt med tid fra fisken er på dekk, til den blir produsert og frossen i rommet.